Hej, nu tänkte jag göra en pudding-challenge. Vi har så här eller så här ljuspudding och så typ man grädde på. Och den här är asgod, jag aldrig äter den här, men jag smakar lite där som ni ser. Men nu är klockan 32, jag ska vänta tills den är 33 så ska vi se hur många minuter jag klarar att äta upp hela den här på. Så vi ska vänta tills klockan blir 33 bara. För att jag glömde, min andra telefon är helt borta nu för den har kommit bort. Nu är det 33. Let's go in här. 1, 2, 3. Berätta! Det skämtar du kanske 4. Rägvattnet. Det har gått 1 minut. 1 minut har gått. Alltså bra, nej. 1 minut! 1 minut! Nej, 2 minuter, jag vill inte, han måste välja. 2 minuter och 3 sekunder. Alltså det smakar, alltså den är ganska god, men nu var det så här äcklig. Nej usch. Men ja. Det står att den är 11:05 fast när klockan går fel, men jag gick efter minuterna. Så. Jag ska titta vilken foton jag har. Just det, här var en... Wow! Men det smakade jävligt äckligt, nu ska jag säga. Och nu ska jag bara leta upp min telefon. Och den här sitter på laddning om ni undrar vad det här är. Men min tid vart 2 minuter och 3 sekunder, tror jag. 2 minuter.